Bild 4, tagning 1. Fabian? Ja. Varför skulle han tycka det för? Ja, men han tar liksom avstånd. Alltså jag känner mig skitklängig. Jag hatar att känna så. Vad menar du? Men, alltså han vill typ inte ligga längre. Men det känns som att han inte tänder på mig längre. Du? Ja, jag vet. Aha. Eller alltså, vi har hälsat. Okej. Okay. Ja. Shit, förlåt. Nej, men gud, nej, förlåt. Vi var rätt fulla då. Så. Aha, okej. Okay. Right. Ja, men det jag försöker intala mig själv också. Men så sitter jag där borta och ser Hilma få killarna på sig på 5 minuter. Det är Fabian och Tove nu också. Det är inte så jävla lätt. Alltså, jag fattar ju att det är något riktigt jävla fel på mig. Så det är inte så jävla viktigt att Fabian inte vill ligga med dig nu då. Alltså, Det var skönt att du slipper matte i alla fall. Ja, fast det är ju matte. Ekonomi är ju matte. Och inom biologin så är det också jätteviktigt. Förlåt, alltså. Nej, men jag förstår verkligen ingenting av det där. Förresten, visade jag bild på ljuslungorna i från Rio. Så fina, kolla här. Jättefina, men alltså lyssnar du ens på mig? Ja, alltså, nej, men jag tror bara att jag är lite full. Men ja, det är kul med skog och så då. Ja, det är Hampus. Han undrar om jag och Joel vill följa med till push. Han är så söt. Skulle inte han passa dig?